har du varit? Hon ring. Vilka tåg kommer hon med? 7.30. Farsan hennes, vad gör han då? Försäljare. Ja. Nya glasögon. Ja, sådär. Vänta, ska jag ta väskan? Tack. Stor väska. Mm. Jag måste ringa. Var går det att ringa någonstans? Där in. Mamma undrar om du var en snäll pojke, vad du menar med det. Upptaget. Tut, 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 tut. Det är flygande. Höra. Nej. Så här ska det vara. Tut, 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 tut. Hej, det är Annika. Det gick jättebra. Nej. Ja, god dag. Ja. Nej då. Nej. Nej, det ska hon inte göra. Nej. Nej då. Thank you.
Så lite mer åt höger.